Fej. Fej. Vad sa jag åt dig? Gå. Fej, gå. Nej, men Athena. Vad bra det vart. Skit i. Skit. Båda benen utanför. Ja. Athena är väl ingen småbrud? Ja, men hon är ju liten mot den andra klumpen dunsen. Skit! Jag är alltid i vägen. Men snyggt öra. Fej. Fej. Men Fej. Lägg av. Kom igen nu tjejer. Fej. Bra, kom. Är du trött Athena? Kom. Schysst. Simmar in i bilden, det är du går in i bilden. Är ni trötta djuren? Ha?